allihopa, välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Idag så har jag ett litet virkningsprojekt med vårtema som jag ska visa er. Och det är de här små dekorationsblommorna som jag har virkat. Det är väldigt, väldigt enkelt och det går inte åt speciellt mycket garn. Så att om man har en liten snutt över av något garn så är det här perfekt till det. Jag har redan gjort de här och i dagens film så ska jag visa hur jag gör ytterligen i det här gula garnet. Så jag tar ett lite tjockare garn och jag kommer använda mig av nål i storlek 5. Vi kommer börja med att göra en så kallad magisk ring. Och jag ska alldeles strax visa er varför. Så börja med det. Sen kommer vi att på en gång att börja med dubbelstolpar. Och vi kommer att lämna den här magiska ringen ganska stor medan vi virka de här stolparna och jag ska visa er varför. Vi kommer att dra igen det på slutet. Så varje så kallat blomblad kommer att bestå av 4 stycken dubbelstolpar. Efter den fjärde så gör vi bara en smygmaska. Och det kommer att se ut så här. Nu har vi gjort ett så kallat blomblad. Så vi fortsätter på blomblad nummer 2 och vi sätter igång på en gång med en dubbelmaska. Och gör på en gång ytterligare 3, alltså 4 stycken igen. Och efter den fjärde så gör vi återigen en smygmaska. Nu börjar ni se lite grann hur det ser ut här när vi har gjort 2 stycken. Det bildar alltså blombladen på våran blomma och vi kan dra åt den här ringen eftersom. Men vi kommer att dra åt den helt när vi är klara. Och vi ska göra 5 blomblad. Så vi fortsätter helt enkelt med 4 dubbelmaskor följt av en smygmaska. Nu har jag gjort 5 stycken och vi avslutar med en smygmaska och nu kan vi dra åt ringen. Så vi drar i den här tåten här och ringen kommer att slutas och vips så har vi våran blomma. Klipp av och sen så ska vi bara fästa genom att dra ut nålen och dra åt öglan. Men de här 2 stycken kan man fästa med ytterligare en knut. Och nu har vi bara 2 snören så här. Så att om man vill, det beror på om man ska ha dem här till. Om man ska sy på dem på någonting eller så. Det går alltså att klippa av dem helt givetvis, men det går också bra att använda de här 2 tåtarna om man vill hänga den här blomman på någonting till exempel. Vi gör en liten knut här för säkerhets skull. Så, nu är vi alltså klara med det här. Som ni såg så var det väldigt enkelt. Här har vi de andra och idéer på vad man kan använda de här till. Ja, man kan till exempel sy dem på om man har gjort någon väska eller på kuddar. Man kanske redan har kuddar. Man kan, inte vet jag, hänga upp dem i bilen eller vad som helst. Göra kylskåpsmagneter av dem. Det finns massor med idéer. Om ni har några idéer så får ni gärna skriva dem i kommentarerna. Tack så mycket för att ni kollade och vi ses i nästa video. Hej då!